god dag! Nu tänkte jag vi skulle kunna skjuta ner burken. Och första steget i att kunna skjuta ner vår burk. Är att skapa oss en så kallad Ray. Mellan oss själva och rakt framåt. Så vi tar och skapar en sån där Ray. Det gör vi genom att på våran player. Så lägger vi till en komponent som är av typen script och kallas för player controller. Så jag lägger till det nya skriptet player controller på min player helt enkelt. Sådär, min Player -controller, Den landar ju på fel ställe som vanligt. Så jag tar och skapar mig en ny mapp som jag kallar för scripts. I den mappen ska jag lägga alla skript och jag börjar med min Player Controller. Det första som jag vill göra i mitt skript är att detektera om jag har tryckt på FIRE-knappen eller inte. Den vanliga vänstra musknappen är den knapp som jag vill använda som FIRE-knapp. Så jag vill börja med att detektera om man har tryckt på FIRE-knappen. I funktionen update lägger jag till en liten funktion för det där som säger att om input... In ifinput.getbattondown Det finns massvis med olika funktioner som rör input såklart men... getbuttondown, vi kan titta på hur den där funktionen funkar. Så... I Input button-down så finns det massvis med olika knappar som jag kan leta reda på. Bland annat så heter knappen FIRE 1, eller eh, faktum är att den heter även 0 också. Den vanliga musknappen kallas för knapp nummer 0. Så om man har tryckt på knapp nummer 0, alltså den vanliga musknappen så att säga, då är det det jag ska, jag ska, eh, jag ska trigga på. Get button down heter den för övrigt inte, Get mouse button down heter den nu. If input. Mouse button down. Så, om vi har tryckt på mouse button knappen vi kan väl börja med en liten kontroll av det där. Så vi säger debug.log och eh, tryckte på knappen där, vi sparar, hoppar tillbaka till Unity och ser om vi lyckades att snappa upp den här knapptryckningen. Jag är i spelet, tittar runt och varje gång som jag trycker på knappen så står det nere i fältet att eh, du tryckte på knappen. Strålande! Då har vi fixat det där i alla fall. Nu vill jag ha en crosshair som ska vara i mitten utav spelplanen Så vi tar väl och gör ett litet crosshair. En crosshair helt enkelt är en liten bild och den bilden vill jag ska visas upp hela tiden i min canvas Så jag gör en bild och sen så behöver vi lägga till TextMesh pro för att kunna lägga saker på vår canvas och så tar vi det därifrån jag börjar med att göra en ny bild som är 31x31 pixlar stor. Jag vill ha ett svartvitt kryss bara, så jag säger att det här ska vara en gråskalig bild med en alfakanal på. Så vi tar och skapar den här bilden. Det finns det lite grejer i till att börja med, så jag tar och suddar bort det där. Så. Nu ska vi då göra ett kryss i krita. Om du undrar vad det är för layout jag har på den här. Så använder jag för det mesta, jag trycker på knappen där uppe. Och väljer att jag vill titta på Big Paint 2. Det finns många olika andra såklart arbetsytor man kan välja på. Jag gillar den här Big Paint 2. Så, ett hålkors ska vi ha. Vi tar och gör en liten markering här uppe. Från 13 punkter tänker jag. 13 punkter upp till 18. Ja, den blir rätt så. och Sen så vill jag ha naturligtvis eh, hålla inne skiftknappen för att lägga till markering. och Det jag vill lägga till är ju ett liknande kryss åt andra hållet. Så jag markerar även den där biten. Tar den vita penseln. Och tar en pensel som ritar och fyller den här ytan med vitt. Ingen precision. Och sen så tar vi och gör en ny. Här inne vill jag ha en svart yta. Där och nerifrån och upp också. Så där och så fyller vi den ytan med svart på det där sättet. Så nu har vi fått någonting som kan likna ett crosshair. Så jag vill nu ha den här i Unity. Jag har inte gjort någon mapp för att spara grafiksaker i så det tar vi och gör direkt. Så Create folder. Kallar den för Graphics. Och i den här Graphics mappen vill jag nu spara mitt lilla hålkorsen vi har så exportera det där bilden och går in i våran Asset och Graphics och sparar den som crosshair.png. PNG på grund av att jag vill ha kvar alfakanalerna där. Alla alternativ som är förvalda ser bra ut så jag trycker på okej OK knappen och återvänder till Unity. I Graphics-mappen har jag nu fått mitt crosshair. Jag börjar med att markera mitt crosshair och säger att den här har en texture shape, förlåt den här är en texture type, som är en sprite. Så jag markerar bilden och säger att texture typen är en sprite på den här. Anledningen blir strax solklar och så trycker vi på apply-knappen, antingen genom att hoppa till ett annat fönster eller på att trycka på apply-knappen där. Så nu vill jag har lite, lite canvas, så jag går upp under window och package manager. Väljer att jag vill söka i Unity Registry. och Det jag vill söka efter är Text Mesh pro och installera den där. TextMesh Pro ger mig ju möjligheten att kunna rita upp till exempel olika typer snitt och till exempel dra in bilder också. Strålande, då är den där med. Så jag tar nu och lägger till min UI-image. Jag vill ha en image, jag döper om den här till Crosshair. Det är ju precis det det ska vara nämligen. Jag kan börja med att centrera den här så att den landar i mitten. Mitt crosshair ska vara en source image som ska vara det här crosshair som jag precis gjorde. Som vi ser nu så blev mitt hårkors lite stort men jag vet ju om att 31 x 31 stor gjorde jag mitt crosshair. Så nu har vi då om vi tittar på till exempel en fullhård upplösning som jag håller i det jag sitter med framför just nu i alla fall. Så kan vi då se om vi sparar och trycker på play att vi har fått ett cross i mitten utav bilden på det där sättet. <tryck> Väldigt vit, svarta syns men nu ska vi då kunna skjuta på burkarna. är tanken. Vi vill skapa oss en rej mellan oss själva och bunkarna, burkarna. Så. Vad är då en Ray? Jag har gjort en liten förklaring här med en picaroll och en monster. Pluspoäng för alla som vet vad just det där monstret heter. Vi skapar oss en Ray genom att från en viss punkt i världen från en viss punkt till en viss punkt skapa en stråle. Den här strålen är rak. Den här strålen kommer att träffa på någonting och det den träffar på sparas i en variabel. Vi kan kalla den för hitinfo. så den ytan den punkt där den här Ray träffar den sparas undan i en hitinfo. om vi använder funktionen Raycast. Okej okay? Det finns ett alternativ till Raycast Låt oss säga att vi har den här. Att vi vill från våran Picadoll skjuta genom ett träd genom en stuga för att träffa vårat mål. Det vi då kan använda oss av är funktionen Raycast All. Raycast All funkar på det sättet att från våran utgångspunkt så vill vi skjuta på styggingen där borta. Vår utgångspunkt har ett par saker som ligger i vägen. Dels ligger det ett träd i vägen. Det här trädet kommer att sparas undan i min hitinfo. Genom stugan skjuter vi också och stugan sparas också under en hitinfo. Och slutligen så träffar vi storstugan och storstugan kommer också sparas undan i Hittinfo. så Raycast All är en funktion som till skillnad från Raycast som bara väntar på att vi har träffat en pryl så Raycast All den kommer istället att gå genom allting tills världens ände och returnera svar på allting som den träffade på genom vägen till världens ände så att säga. Så på det sättet funkar Raycast och Raycast all. Så om vi nu vill skapa oss en Ray i vårat spel så <kör> gör vi det genom att hoppa in i koden för det här. I min update-funktion så har vi ju detekterat att vi har tryckt på en knapp. Men nu ska vi då skapa en ray för det här. Vi skapar en ray som vi kallar för MyRay. MyRay vill veta varifrån ska slutpunkten på rayen vara någonstans. Och, eh, Slutpunkten på min Ray ska ju vara mitten på skärmen. Så hur får vi då reda på var är mitten på skärmen? Bästa sättet är att fråga kameran. Så vi säger till kameran, eh, main-kameran, den huvudsakliga kameran som vi har, eh, Screen point to Ray. Camera.main.screenpointtoray är den funktion som vi vill använda oss av. Hur funkar den då? I vanlig ordning tar vi fram dokumentationen för Screenpointtoray. Och vi kan läsa vidare om hur den funkar här. Den tar emot en vektor 3-position och den positionen är helt enkelt i vårt fall där kameran är just nu. Så screenpointarray to Ray är den funktion vi ska använda oss av. Vad vill vi då mata in i screenpointarray? to Ray? Jo, det var ju en vektor 3. Och den här vektor 3, den vill veta tre saker. Den vill veta x, y och z som vi ska skicka in i den här. X-koordinaten ska ju vara mitt på skärmen. och... För att få reda på mitt på skärmen så gör vi återigen så att vi frågar vår main om hur bred är du? Pixel width. Och så delar vi den här pixel widthen med två. Det gör att vi kommer på mitten av skärmen i x-led. Vi behöver komma till mitten av skärmen även i Y-led, så samma sak. Vi säger till vår kamera att räkna ut vad pixelhöjden är och dela med 2. Då får vi ju reda på en Y-koordinat som är höjden på skärmen genom två. Då landar vi precis i mitten. Och sen ska vi ha en Z-koordinat också. Eftersom vi inte vill ha något i djupled så blir det ju noll. Så så med de här tre så skickar vi in då x koordinaten, y koordinaten och z koordinaten. X koordinaten är halva skärmens bredd, det vill säga kamerans pixelbredd genom två. Höjden är kamerans höjd pixelmått genom två och nollan i slutet säger oss att vi skjuter precis ifrån eh, Ja, nollpunkten, det vill säga där vi befinner oss. Så, vi har då gjort en ray. Den här rayen som vi skickar iväg ska ju på något sätt träffa någonting också. Om vi säger ratecast hit och hit. Vi skapar en variabel som vi kallar för en raycast hit och namnet på den variabeln får bli hit. Nu funkar det lite annorlunda. Ni kommer att se vad jag menar. Men vi vill nu skicka iväg vår Ray. Och det gör vi med hjälp av att fråga fysikmotorn om det. Så vi säger if, physics, if physics raycast och våran Raycast den vill veta två saker. Den vill dels veta om vilken Ray som vi vill skicka iväg. Och sen så vill den då ta reda på vad den har träffat på vägen. Rayen som vi skickar iväg heter ju MyRay. Och där vi träffar heter OutHit. Det där out kan nog förklaras lite grann tror jag. Vi frågar fysikmotorn om att skicka iväg en Raycast. Den Ray som vi ska skicka är myRay. Och spara informationen i variabeln hit. Men det står ju out hit. För att inte bli alldeles för tekniska när vi förklarar den där lilla out-variabeln. Så vi kan väl säga som så att eh, under tiden som våran Ray håller på att träffa saker så kommer en en array, en lagringsbehållare med träffpunkter att lagras. Information om alla de här träffpunkterna kommer då att lagras i en variabel som heter hit och för att bli lite tekniska så man säger out på en variabel som ska vara en referens till den, det vill säga att både utanför funktionen och i en funktion ska vi kunna ändra på variabeln. Men riktigt så tekniska behöver vi inte vara. Vi kan acceptera helt enkelt att man säger out hit för att spara undan informationen om den här träffpunkten. Så har vi då träffat någonting? Ja, någonting behöver vi ha träffat. Vi skriver ut vad för någonting som vi träffar genom att säga hit och vad har vi då träffat för någonting? Ja, vi kan väl titta om vi skriver hit så får vi reda på alla olika saker som en hitpunkt kan eller saker vi kan få reda på om en hitpunkt. Bland annat så finns det information om vilken collider som vi träffade och som de flesta andra colliders så har även den här collidern ett namn. Så när jag träffar någonting så skriver jag ut namnet på den collider jag har träffat. Jag vill ju förresten att de här sakerna ska hända när vi har tryckt på knappen. Så jag tar bort den gamla debuggutskriften och helt sonika flyttar det här ner till funktionen som gör det här. Så i update-funktionen, när jag trycker på knappen, då skapar jag mig en Ray och skriver ut namnet på vad jag träffade. Strålande, strålande! Vi hoppar tillbaka till Unity. Play Maximized och eh, kör det där för att se vad som händer. Okej, okay. jag ser mitt vackra crosshair också. Om vi pekar rakt ner och trycker på knappen så står det Hit golvet. Här ser vi att våran Raycast funkar strålande för det står att jag träffade golvet. Vi kan väl sätta muspekaren där borta och trycka. Jajamensan. Jag träffade någonting som har en Collider som heter South Wall East Wall. Vi går lite närmare trycker på hyllan. Jajamensan. Hit hylla och hit burk. Så genom att skriva ut vad det är för saker och ting som som vi träffade på under tiden vi spelade spelet här. så får vi då reda på det. Jag tar och stänger av här. Vi har lyckats med den omöjliga uppgiften att skapa oss en Ray och den här Rayen kommer vi att behöva för nu ska vi sätta igång och skjuta på saker. Hej på Svejs!